var sent en natt i sköna maj på en övergiven kaj. Smuggelgin och hans rövarband förde 1000 liter smuggelgin i hand. Smuggelgins närmaste kumpan kallades för brottar Jan. Han var en olycklig jävel han, och 1000 liter smuggelgin försvann. Han var en olycklig jävel han, och 1000 liter smuggelgin försvann. Juhu! Fint.